Hej allihopa och välkomna till en ny video. Idag ska jag, som ni ser i titeln, testa Sanna Jörnviks kollektion med Naked. Och det här är faktiskt ett samarbete med Naked. Och med min kod VIPJOHANNA får ni 15% rabatt på hela kollektionen. Och den här koden är giltig i en vecka. Och det ska bli så spännande. Jag har ju testat typ alla Sannas kollektioner tidigare. Och jag är så taggad att se om jag kan hitta mig några nya favoritplagg. Först har vi en volume sleeve maxi dress. Som ser ut så här i ärmarna. Man kan liksom spänna åt. Det är någon typ av så här linne här under som liksom täckande. Sen så är den lång, ingen slits, men verkligen så här romantisk och härlig. Och så här luftig, men ändå lång. Så, då har vi första plagget här. Alltså den är verkligen så skön. Alltså det är verkligen så här en perfekt klänning när man liksom, ifall man ska sitta ner mycket, sitta typ på en balkong, så här, på en picknickfilt. Vi ska se lite hur det ser ut, man spänner åt här. Så det är verkligen så här en klassisk klänning som alltså blir romantisk. Nu har jag svarta trosor under så det syns ju väldigt tydligt. Men den här klänningen då hade jag haft en eftermiddag kväll när man ska sitta ner på picknick. Eller typ om man ska på familje tillställning när man kanske inte vill se så himla liksom, man kanske inte vill ha de tajtaste klänningen eller de mest bröst tänkte jag säga, alltså dekolletage öppna plaggen, då är ju det här väldigt väldigt bra. Alltså ser ni liksom hur romantiskt, och här kan man ju verkligen ha en sån bandeau topp under om man inte vill vara utan, så som jag är nu. Men ja, alltså jag tycker det ändå känns alltså superhärlig, super bara flowy, tunn. Och jag tycker det är fint att det ser liksom ut som en vanlig klänning under. Så man liksom kan dra upp den lite så, men också dra ner. Men ja, det känns ju fint att typ hålla i lite så här. Sen har vi en Flounces Detail Maxi Dress. Det är en sån här underklänning som man kan då ha under. För att liksom täcka. Men gud, den här kan ju ha en nattlinne hela sommaren typ. Så trevligt. Och ovanpå, alltså den här färgen. Nu har jag en väldigt neutral sminkning. Det här är inspirerat från Jessica Hedman. Vilket också är ibland Sanna Jörnviks makeupartist. För jag sminkade mig med Jessica Hedman igår. Byte sminkrutin. Men här är liksom, man knyter i midjan. Den är, lång. Vänta. Nej, jag tänkte att det var en omlott. Men nej, lång och bara superromantisk och fin färg. Jag älskar ju sådana färger. Okej, då har vi den här klänningen. Om man bara tittar på den så här, då är den ju bara sinnessjuk. Alltså färgerna är helt roliga. Men nu ska vi se hur det blir när man spänner åt här i midjan. Alltså, det är verkligen mer så här mogna plagg. Ni vet ju hur jag är klädd. Liksom tight, en crop top, alltså lite öppen här. Men alla vill inte ha det. Alltså jag fattar liksom när man... Ja, jag vet inte. Jag fattar att alla bara inte vill gå runt och visa magen, vad ha avsatta kläder. Men ändå vill känna sig festlig, färggrann och snygg. Och det här är en sån perfekt klänning för det. Alltså, den här är så himla cool. Alltså, jag tycker bara, den här hade jag velat ha i exakt samma liksom modell, alltså de här som bara florerar ner för, eller vad man säger. Det hade jag velat ha i en liksom, i en sån här långklänning med typ med straps. Det hade varit så snyggt. Och precis, man kan ju ta upp den här lite. Men alltså så cool klänning. Alltså bara så här, så fin.
en blommig klänning. Jag bara, är det en kjol? Men nej. Den kan liksom gå ut på ärmarna, tror jag, eller på axlarna. Och sen har den långa ärmar, så det är väldigt så här perfekt nu liksom kvällar och tidig sommar. Åh, det är en så ska det vara. Oh my god. Materialet, mönstret. Okej, den här. Jag känner mig så fin. Alltså jag älskar att det liksom går upp här, att det är lång arm, att det är ingen arm, att det går ner där. Alltså jag känner bara så varje gång man kommer gå och bara snurra lite. Alltså den är så liksom classy, jättefin. Och jag tycker det är viktigt att man får visa lite ben eller visa lite mer hud. Och alltså jag älskar den här klänningen just därför. Det här känns som typ så här en bra dopklänning eller studentfestklänning. Vad mer? Midsommar kan man också ha den på. Om man vill lite ha mer tyg. Ja. Födelsedagar är den här perfekt. Och den är så bekväm. Så härlig. Jag har en vit klänning. Som också har liksom en underklänning. Som sagt, jag kommer ha de här. Vi får se om jag kan ställa de här utan klänningen. Se vad man kan göra då. Liksom. De här underklänningarna. Så gulliga. Och den ser ut så här. Med vida ärmar. Och den är ju liksom, det är hål i. Så därför är det bra att man får med en underklänning. Jättegullig liksom. Ner till V-ringad. Sen var V-ringad, ja. Okej, nu är det här lite... genomskinligt, men alltså hur mysigt nattlinne. Det är så mjukt, så snyggt, lite så här sexigt. Så ja, om man inte vill ha tröjan till, eller tröjan, klänningen till, ska man i alla fall ha den här som nattlinne. Det är verkligen helt perfekt. Alltså man ska springa ut på dass på nätterna och kissa, så måste man ju ha ett sånt här nattlinne. Finns nattlinnen på Nike? Det lär ju finnas. Annars finns det ju här. Så fint. Men vi ska slänga på klänningen. Men, ja. Återigen. Så, oj, det var så luftigt. Den hade hål överallt. Men det är bara så liksom bekvämt. Mysigt att bara springa runt i. Alltså det här känns som liksom perfekta. Gå och äta frukost i. Man kan nog ha den här typ över bikini. Man kan ha den på grillkvällen. På dop. Har man vitt på dop? Det måste vara okej. Så egentligen lite när som. Men den var liksom alltså, så himla, himla, himla fin. Och så här, jag tror inte att ni ser mig i lite sån här plagg. Men det är också bra för er som då kanske inte känner att ni passar så bra i alla kläder jag kanske bär varje dag. Då är det ju sånt här. Alltså bara... bekvämt och skönt. Jätteskönt material. Men nattlinne, så smart. Bra att de inte sitter fast liksom i klänningen. Sedan har vi en till klänning. Det är, den här är så fin. Med liksom vida ärmar. Ska sitta åt i midjan. V fram. Lite öppen i bak. Liksom går, ja, går in i midjan, sen går det ut här nere. Alltså jag tycker den här klänningen är så himla cool. Alltså den går liksom in här i midjan, vilket jag älskar som ni vet. Och det är så mycket som händer på alla håll och kanter. Liksom här är det en sjuk detalj, här är en sjuk detalj, här är en sjuk detalj, här, här. Och sen liksom mönstret. Så det är så mycket som händer. Och jag... Nej, men den är så flattering. Den är lite, lite kort, men i och med att den kommer liksom inte åka upp mer. Jag får ju bara inte... Ja, men det funkar ju inte. Alltså. Så den är liksom perfekt längd. Och bara så himla, himla cool. Och unik. Och så funkar liksom festliga tillfällen. Men också bara någon lunch i stan. Och så funkar ju picknick i och med att det bara så sätter sig ner... Så alla de här plaggen är ju väldigt så här, kan användas till mycket. Och ja, och alla är väldigt, väldigt bekväma. Och jag tror att det är det som Sanna liksom har tänkt på.
Så ja, det här var den. Vi har ett par shorts från liksom hennes förra kollektion med Nike. Det är hennes vår kollektion. Och det är ett par shorts i det här materialet. Och den här jackan som jag faktiskt har testat tidigare. Som då ser ut så här. Men det här kanske blir svincoolt sett liksom mer till sommaren. Vi får testa. Då har vi sista setet här. Och de här shortsen sitter ju verkligen helt perfekt. Så om man inte liksom vill ha kjol så är ju shorts perfekt att ha. Den är liksom bra längd, sitter skönt i midjan, det är snyggt att den är liksom, det är väldigt fin färg. Den här jackan, jag kanske borde sätta på mig linne för att bara se hur det ser ut ovanpå. Vi gör det. Det här är bara en topp från Hanna Schönbergs kollektion för jättelänge sedan. För att bara se, så här ser då shortsen ut. Så bra, man kan ju inte liksom cykla och ha kjol. Inte för att kanske det är cykelhorts. Men man ska göra någonting i stan. Och cykla in till stan. Jag vet inte. Men så här ser då jackan ut. Lite mer liksom öppet. Och att ha lite mer så här. Väldigt så här, för er som kanske inte vill ha klänning. Så är det här väldigt snyggt sätt också på fest. Då kan man bara ha liksom ett simpelt linne under svart eller vit eller någon färg. Och ja, sen så har vi det klart. Så glöm inte att använda min kod VIPJOHANNA för att få 15% rabatt på ja, allt hos Naked. Så ja, allting är länkat här nedanför. Jag kommer nog beställa Moa Mattssons kollektion med Naked också. Och den släpptes ju igår. Den här släpps. Men ja, jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den här videon. Så ses vi igen i nästa.